Söker du efter tyger till gardiner, båtkapell eller kläder? Letar du efter det största sortimentet av knappar? Då ska du åka till Atelier Helén i Rydebäck. Nej, det blir inte den idag. Fy fan. Butiken är unik med ett stort sortiment på en liten yta. Sväng av motorvägen söder om Helsingborg. Butiken hittar du i Rydebäck.